Jag heter Fatima Målim. Jag är konstnär. Oftast jobbar jag med performance och behöver vara på plats och känna av miljön och jobba också med en publik. Och det var ju väldigt svårt nu när covid-19 kom. Så då har jag jobbat i en gammal högstadieskola. Det är två olika rum. Ena rummet är ett gammalt kemilab. Det andra rummet är en liksom skolsal med whiteboard-tavlor som jag bara använt miljön och jobbat och tecknat och skissat och sen ett foto av den miljön. Den här hänga gubbe-klottret tyckte jag var så fint att ha kvar. Sen har jag bara strykt över det och liksom lagt dit mitt egna budskap. Men det var fint att jobba med den här smiling som man kan se och ja, men att allting som fanns på tavlan så har jag bara gjort verket över det och velat bevara det som fanns för att man ska få den här känslan av att man är i en skola och det är klotter på väggen och sådär. Det finns någonting med högstadiet som är ganska läskigt och obehagligt och jag ville väl bara ta tillbaka högstadiet och också, det behöver inte vara en högstadieskola i Solna. Den miljön, det kemilabbet jag har jobbat i, det skulle kunna vara vad som helst i Sverige. Det skulle lika väl kunna vara i Småland där jag är uppvuxen. Jag har haft den här boken framme i miljön. Hill tecknar. Jag visste inte vem Carl Fredrik Hill var. Men jag kom över den här boken och började bläddra i den. Och såg väldigt fina teckningar. Jag tror det är precis den här sidan jag har framme i mitt verk. Det var någonting väldigt fint över de här teckningarna och jag tyckte det fanns någon likhet med det jag gör. Jag är ju inte från Stockholm och det var väldigt stort att få göra någonting som en så bred publik kommer att se. Samtidigt inte en publik som står bakom mig när jag gör ett performance. Så jag var tvungen att tänka lite, hur kan jag göra någonting där performance-vibben kommer in ändå när man står där på perrongen. Och den här skolan, att ett fotografi i en miljö där jag har jobbat och att jag ställer ut det känns väldigt som att performance-delen kommer in då.